Så, TLH, Teacher's Little Helper, ett lärarprogram som är till för att hjälpa lärare. Så jag ska visa er hur det här programmet fungerar. Det är helt textbaserat. Ni kan komma ihåg det här ifrån programmering 1. Det vet jag inte om ni gör. Det kan connecta till en lärares classroom. Och jag har testat detta på andra lärarkollegor och det funkar lika bra för dem också. Så genom att välja ett alternativ här, i detta fallet väljer jag alternativ 1. Då kommer mina kurser upp. Och vi läser ju det här programmet som heter tillämpad programmering här. Och om jag väljer 8 i det här fallet för tillämpad programmering och så trycker jag enter. Då så kommer det här programmet att koppla upp sig till mitt Google Classroom och ladda hem alla uppgifter som ni har lämnat in i det här ämnet. Och alla de här uppgifterna, de laddas hem till min hårddisk så att jag sedan kan ta nästa steg och det är att rätta dem. Så nu laddas de här filerna ner, alltså era filer. De laddas ner till en mapp på mitt skrivbord som är mitt namn i det här fallet. Och då kan vi se här att vi har den här kursen som heter tillämpad programmering här. Och mitt program skapar alla de här mapparna. Så den skapar de här mapparna och då kan vi titta på till exempel Edonis. Och så kan vi se att Edonis har skapat de här uppgifterna. Och då kan vi titta på hans bondgodsuppgift till exempel. Kan vi öppna den? Edonis, jag vill inte att man ska lämna in det i Word-format utan jag vill att man ska lämna in det som en bild, men det är okej. Okay. Så där ser vi Edonis sån bondgård. Där, om man trycker på tvåan. Om man trycker på tvåan, då kommer det skapas en Excel-fil på detta sättet. Och då kan vi också titta på tillämpad programmering här. Och då kan vi se här att går det inte så bra för. Han har inte lämnat in någonting. Och då kan man ju fråga sig varför vill man göra ett sånt här program för allt. Det här finns ju redan på Classroom, eller hur? Och det stämmer. Problemet med Classroom för mig är att jag tycker det är väldigt, väldigt, väldigt jobbigt att jobba med. Det är svårt. Det är mycket fönster, mycket, mycket kolumner, mycket flikar, mycket knappar, mycket klick, mycket, mycket helt enkelt. Och jag tappar fokus. Flik 3 här heter Grade a Student. Och Grade a Students funktionalitet kommer bli att läsa igenom alla uppgifter och sätta betyg. Alltså en sätt att betyga automatiskt. Exakt. Mm. Vi ska titta lite på den här del 3 här just nu. Den håller jag på att implementera just nu. Och det innebär att jag håller på att lägga till den till programmet. Och det är det jag ville visa er hur jag jobbar med detta. Så jag börjar skriva en liten textlista här. Som ser ut ungefär så här. Console write line press 3 to grade a student. Så efter att man har tryckt på 3:an. Så ska man få välja en kurs som man vill utföra en bedömning på. Efter att man har valt en kurs får man välja en elev från en lista på elever. Och i den här listan så vill jag att det ska vara färger på elevens namn för att jag vill kunna se om man har betygsatt baserat på uppgifterna tidigare eller inte. Efter det, del 3 där, så vill jag att det ska finnas en bedömningsfunktion. Och den ska kicka igång och i denna funktionen samlar vi ihop allt material vi har och behöver för att kunna göra den här bedömningen. I del 4 så beskriver jag vad det är för någonting som jag samlar ihop. Så jag samlar ihop elevens namn, elevens kurs, en PDF ifrån Skolverket. Ni kanske har sett dem innan va? Alltså vad man behöver för de olika betygskriterierna ska bedömas. Ska en AI bedömas? Som ett sätt att snabbt få en överblick. Liksom. Jag har redan gjort en bedömning själv. Du vet, suttit och tittat på dina uppgifter och så här. Och sedan så bara, men vad säger denna? Okej, okay, shit, det såg jag inte. Och det missade jag. Fattar ni vad jag menar? Som en liten gubbe som sitter på min axel och säger, hej, har du kollat på detta? Eller har du missat detta? Så tänker jag mig att det ska vara. Hur känns det då, Max? Känns ändå fel? Nej. Nej? Men om jag hade sagt det första alternativet, nej, bara rätta åt mig, jag orkar inte. Nej, det har du inte gjort ett jobb. Det ingår i ditt jobb som lärare att du ska rätta våra uppgifter och inte att en AI ska rätta våra uppgifter. Nej, bra diskussion. Jättebra diskussion. Hur tänker du, Christian? Många företag använder automatisering för att göra detta. Det är i princip samma sak som att automatisera en rättning går att använda AI istället för att vara skriven kod. Mm. Vet du vad, det som Max frågar, det är en jättebra fråga och det är någonting som vi verkligen behöver fundera på inom en snar framtid.
Och det används ju redan som bedömning i många olika system. Och sen så kan man också fråga, vad är egentligen en bedömning? En bedömning är som du vet, vad vill du ha ut av en bedömning? Du är eleven, jag är läraren. Berätta vad du vill ha ut av bedömningen, så ska jag berätta vad jag vill ha ut av bedömningen. Ett godkänt betyg. Ett godkänt betyg. Men du vill ju veta, har jag lyckats få godkänt? Eller har jag misslyckats att få godkänt? Du vill ju verkligen veta, eller rättare sagt, har jag lärt mig detta eller har jag inte lärt mig det? Det är jag mer intresserad av. Jag bryr mig inte så mycket om uppgifter, det har jag sagt innan. Och jag bryr mig inte så mycket om betyg heller. Jag bryr mig om ni har förstått, om ni har lärt er någonting. Det, för mig, är det viktigaste av allting. Så tänker jag. Detta är en jättedjup diskussion. Jag tror vi kan diskutera den här diskussionen hur länge som helst faktiskt. Jag ska gå vidare lite nu för att visa lite hur jag tänker när jag bygger saker. Okej? Okay. Vad säger du? Jag är klar. Alltså, nedladdningen? Nej, jag bedömer. Trean, jag är klar. Det har kommit en bra bit och jag vet exakt hur jag ska få klart det. Så det är inget, men jag ska visa er hur jag... Nu ska jag visa hur jag utvecklar trean. För jag började med det i morse. Så, i morse skrev jag den här texten. För att här är detta min roadmap så att säga. Detta vill jag att den här ska kunna göra. Specificera det väldigt tydligt för mig själv. Jag har ingen kod framför mig utan jag bara skriver en lista på detta vill jag ha, detta vill jag ha, detta vill jag ha. Och i den här ordningen behöver jag ha det. Hänger ni med? Mm. Därefter så vill jag att vi fokuserar lite på den här saken. Här har jag sagt en formatlista som specificerar hur eleven ska bedömas. Den är intressant och den har jag skapat. Jag vill visa er den. Den ser ut så här. Ja, där. Detta här. Det kan se ut som grekiska. Någon som vet vad det är för någonting? Christian, du borde veta kanske. Vad det är för någonting som jag markerat där. Det är någonting som... Vad sa du? Det är kod, det är korrekt. Det är data. Detta är data i ett format som kallas för JSON. Ni vet han mördaren med kniven. JSON, med masken. Så detta är data i ett format som heter JSON. Och JSON är väldigt, väldigt användbart för att strukturera data. Så. Så jag börjar en fråga på det här sättet. Hej, jag är en gymnasielärare. Kan du hjälpa mig skapa en template? Alltså, vad säger vi att en template är för någonting? En mall. Tack, tack. En mall för betyg och betygsprognoser för elever i en av mina kurser. Det jag vill ha med är en rubrik med kursens namn. Elevens namn. Elevens prognos. Betyg. Vi bedömer elevens helhet på denna skalan. Otillräckliga prestationer, tillräckliga prestationer och goda prestationer. Elevens målbetyg som eleven sätter själv, elevens betyg och målbetyg på denna skala, streck F, bla bla bla. Återkoppling, kolumner på elevens olika uppgifter. Här vill jag ha en rubrik på uppgiften och sedan en text med kommentarer. Ge oss ett utrymme på 5 stycken sådana här kolumner. All den här datan tog jag bara från StudyBee och från Google Classroom. Det står ju där vad det är jag vill ha för någonting. Men jag vill ha det i mitt program. Jag vill ha full kontroll över min data och eran data som faktiskt är min data. Eftersom ni är mina elever i min kurs. Yes. Så efter jag gjorde det så säger den så här: hej, jag kan absolut hjälpa dig att skapa en mall för betyg och betygsprognoser för elever i en av dina kurser. Här är ett exempel på en sådan mall. All den där text som jag skrev där uppe, det fattar ni liksom, åh fy fan, jag fattar inte vad han menar. Men när ni ser bara den här bilden, fattar ni vad jag menar då? Ja. Skittydligt, eller hur? Ja. Bara pang, tjo. Exakt. Så det, bara det där är helt fantastiskt. För att jag känner samma sak. Jag skriver typ det jag tror att jag vill ha. Och sen bara ser jag det. Bara, okej, vad får jag här? Så jag får här en kurs. Och detta här är ett språk som heter YAML. YAML, JSON, XML. Kom ihåg de tre namnen om ni vill. Jättebra sak att lägga upp format på. Elevens namn. Och detta här är då en template holder för elevens namn. Betygsprognos från då de här tre som jag specificerade. Med små kolumner där med checkboxes kan man säga. Elevens målbetyg och så en checkbox eller sån för målbetyget. Skalan, återkoppling, 5 stycken uppgifter på detta sättet. Bara det i sig själv. Ja, jag ser det framför mig. Ungefär så här vill jag ha det. Fan vad användbart.
I nästa steg dock, så jag var inte riktigt nöjd här. Och sen så får jag också en beskrivning. Du kan använda denna mall och anpassa den efter dina behov. Fyll i detta, jada, jada, jada. Men jag var inte nöjd. Så jag skrev så här. Det ser ut som en bra mall, men vi behöver bygga om den lite. Vi behöver bara en kommentarskolumn för varje uppgift. Vi behöver det här, vi behöver det här. Kan du ta bort, vi har inte 5 stycken, det är för mycket. Kan vi bara ha 3 istället? Kan vi flytta lite på det här? Och så får jag detta. Den fattade inte min instruktion. Med grön färg trodde den att jag skulle markera grön. Och så då, jag ville, den är grön, så ville jag ha den grön. Men så gjorde den så. Fast jag tyckte jag var bra också. Jag bara, okej, okay, check. Coolt. Så då fick jag check där. Sen så kan vi se här att nu fick jag bara 3 stycken uppgifter här. Och sen fick jag 3 stycken återkopplingar här med datum. Det var det jag skrev här. Jag vill ha datum för när en återkoppling sker. Så när jag skriver någonting om er så här. Omar, du gjorde inte dina uppgifter datum januari. Sen typ 5 månader senare. Omar, nu har du gjort din uppgift, men nu har du inte lämnat in denna uppgiften. Denna, ni vet, när ni sitter på utvecklingssamtal och så ser ni det där. Okej, så fick jag detta. Nu hamnade återkoppling under. Då hade jag ju kunnat copy-pasta det till ovanför. Men det tyckte jag var jobbigt. Så jag sa så här. Okej. Återkopplingarna behöver komma ovanför uppgifterna. Sedan vill jag att du ska lägga till en betygskolumn för uppgifterna. Badabadam, boom. Så nu kommer återkopplingarna här. Och sedan så la vi till en betygskolumn för varje uppgift här. Därefter så sa jag, okej. Jag personligen har aldrig jobbat med detta formatet innan, som kallas för Jaml. Jaml är väldigt bra för våra ögon att läsa. Det märker ni va? Neil, titta på det, George fattar. Jag är mer intresserad av JSON-formatet. Och detta är ju någonting som jag kan lite grann. Någonting som jag har lärt mig. Men jag vill ha detta formatet. För det här vet jag hur jag skriver kod till som den kan läsa. Men har man väl fått, detta här är det coola med ChatGPT. Har man väl fått koden i ett språk. Att bara säga, du, den här koden gör exakt det jag vill. Kan du bara förvandla den till det andra språket där borta? Gör den det nästan felfritt. Så att förvandla från ett språk till ett annat språk är den här skitduktig på. Det innebär om jag skriver mitt program här. Och sedan vill jag att det ska fungera på en Mac-dator. Och en Mac-dator använder programmeringsspråket Swift. Då kan jag basically bara säga, detta är mitt program, detta är min kod, förvandla detta till Swift så att det funkar på en Mac. Okej, bra, nu funkar mitt program på en Mac. Det här tycker jag är coolt med ChatGPT. ChatGPT har gjort så att mänskligheten har ett globalt språk. Fattar ni vad jag menar? Har jag en text kan jag översätta den till vilket språk som helst. Jag skulle kunna översätta det här till valspråk om jag vill också. Bara som ett exempel. Det är valspråk. Om ni vet Doris, Ita Nemo. Ja. Ja, förlåt. Det har jag inte gjort. Så att, okej. Här fick jag nu den här i formatet till JSON. Jag vill visa en liten sak med JSON. Om jag copy-pastar den här koden i JSON så finns det någonting som heter... På den här hemsidan så kan man klistra in ett JSON-format och då så kan man faktiskt se här. Här kan man se lite olika sätt hur detta är. Och i detta fallet så kan man se här att okej, otillräckliga, goda prestationer. Nej, det är nu otillräckliga prestationer. Betyget här kanske ska vara något annat betyg. Vad har vi för någonting vi kan välja på? Här har vi olika datum. Vi kan förvandla den koden hit. Vi kan se det i en tabell med edit återkoppling. Jag har denna pdf-en här. Ni ser denna. Alla hänger med på vad den pdf-en är. Ni har sett dem innan. Okej. Okay. Så den pdf-en, den ligger inuti mitt projekt. Här i någonting som kallas för data. Där ligger den pdf-en. Här ligger den här JSON-grejen. Den här JSON-grejen, den är så här ska datan struktureras upp. Datan om er baserat på era uppgifter. Här på skrivbordet. Så här har jag er data. Har ni fattat? Jag har den här pdf-en. Tänk er pdf-en med betygskriterierna. Tänker ni, ser ni den? Ni ser den i era huvuden? Tänk er den här JSON-grejen. Så här vill jag att datan ska bli när jag är färdig. Tänk er den.
Tänk i mapparna på mitt skrivbord med era uppgifter och med era namn och era klasser. Tänk i er classroom, ni vet hur classroom ser ut. Vi har allt detta, det här vet vi om, det här har vi. Nu så skriver jag nästa sak till ChatGPT. Som innehåller en massa jävla kod här. Jag trycker Ctrl A, jag trycker Ctrl C. Jag går över till ChatGPT i det här fallet. Klistrar in den här koden. Och så säger jag så här: hej, jag vill att du kollar igenom min kod. Så klistrar jag in all min kod till den här klassen som heter program. Skit i koden. Men sen skriver jag en liten fråga i slutet av koden som är: vad är klassnamnet? Jag vill inte ha ett långt reply. Jag vill bara, det jag gör just nu, det här kallas på engelska för att prima. Jag primar den här modellen med min information om min kod i mitt projekt. Så jag klistrar in basically de dokumenten med kod som jag vet är viktiga för mitt projekt. Så jag klistrar in den första program och säger vad är klassnamnet. Sen tar jag nästa bit. Nästa bit är någonting som kallas för, vi kan titta lite på den bara snabbt. Den kallas för Google API Helper. Den är till för att connecta till Google med mina credentials som lärare eller en kollegas credentials som lärare. Så jag tar den här, klistrar in den koden och säger den här koden tillhör projektet. Så säger jag, vad är namnet på denna klassen? Namnet på denna klassen är Google API Helper. Okej, okay, coolt. Jag vet inte direkt vilken kod som finns inne, men jag vet vad de gör, vad deras syfte är och hur de fungerar och hur de är uppbyggda. Jag har förståelse för dem. Så jag vet att jag behöver inte ge ChatGPT alla de här grejerna. Jag behöver bara ge den de grejerna som jag vet att den behöver för det som jag behöver, så att säga. Så vi tittar på hur jag specificerar vidare. Bla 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 bla. Vad är klassnamnet? Klassnamnet är OpenAI. Ja, just det. Där var OpenAI-grejen. Så där har vi en liten sak som heter OpenAI och det är credentials till OpenAI, så att jag använder mig av mina credentials så att jag kan använda mig av OpenAI i mitt projekt. Allt detta här som vi har läst hittills, detta är bara jag som bara matar den här AI:n med min kod. Här har du min kod, här har du min kod, här har du min kod, här har du min kod. Klart. Nu har jag primat färdigt. Nu vet jag att den har min kod, vilket innebär att den har en förståelse över mitt projekt. Så nu när jag ställer nya frågor, då kommer den använda den koden som jag har skrivit tidigare. Det kallas för kontext. Den kontexten kommer den nu använda tillsammans med min nya frågeställning för att bygga färdigt programmet. Den här saken som jag visat er att jag ville bygga. Så det jag gör just nu är, jag har lagt till denna klassen till mitt projekt. Och det är denna koden som vi ser här. Denna klassen heter Class grade a student. Grade a student. Och sedan säger jag, jag vill att du baserat på det du har läst in i mitt projekt innan följer dessa instruktioner och skriver denna klassen till mig. Så jag ger den strukturen för grunden. Sedan säger jag, känner ni igen den här texten här? Ja, det var ju den som du skrev in. Precis, precis. Så. Men det viktiga här är, jag skriver inte kod först. Jag tänker efter först på vad det är jag vill ha för någonting. Alltså er plan som jag har bett er skriva i era projekt. Jag tänker efter på vad jag vill ha för någonting innan jag börjar skriva kod. Okay? I min datafolder har jag en PDF med kurskriterier för en kurs. Använd denna data för att bedöma en elev. PDF och JSON-templet ligger i en mapp i projektet som heter data. Och det kan vi se här i projektet. Där. Denna är mappen data. Det här vet, här har jag en förståelse för vad den här AI:n kan och vad den inte kan. Jag vet att den inte kan se den mappen där som heter data. Så jag berättar för den, här ligger min data. För det vet den inte. Så nu vet den detta också. Och sedan säger jag, så här ser JSON-filen ut som jag kommer vilja att du fyller i till mig. Och sen kör. Så kolla, härifrån, upp hit, är bara jag som matar den med information. Sen säger jag, nu vill jag att du bygger det här åt mig. Jag kopierar den här koden. Och sen så säger vi att den koden ska ligga i Grade Student som är här. Ctrl A, Ctrl V.
Sen så gör vi så där och sen tittar vi. Så först läser vi vad den har gjort. Jag har skapat en grader student-klass baserat på dina instruktioner och förutsättningar. Observera att du kanske behöver justera koden för att passa ditt specifika projekt och dess struktur. Jag har försökt följa din beskrivning så nära som möjligt. Och här kommer en cool sak. Ni tror kanske att jag är någon mästarprogrammerare. Far from it. Jag är inte ens särskilt duktig. Men när jag ser den här koden, hur AI-modellen tänker när den bygger upp koden, då ser jag helt plötsligt att okej, okay, så den laddar in två stycken sådana här bibliotek för att kunna arbeta med de här JSON. Nice, nice, nice. Vad gör den sen? Aha, den använder någonting IO där. Det vet jag lite grann vad det är. Det är så att den kan läsa och skriva till hårddisken. Coolt. Vad gör den sen? Okej, okay, den väljer en kurs för bedömning. Nu sitter vi här. Så den väljer en kurs för bedömning. Hur gör den det då? Jo, baserat på programklassen som jag har skrivit tidigare, alltså denna, så skriver den här koden. Hur fan vet den om det? Hur vet den att den ska använda den här för att göra det här? För att jag har matat den informationen tidigare, precis. Så den ser det sammanbandet, precis. Och då ser vi att den använder jättemånga olika connections i min kod och hur det redan är uppbyggt. För den är väldigt duktig på att läsa och förstå sig på kod. Så här är mina instruktioner och här har den följt det till punkt och pricka. Och där har ni koden för att göra det som jag ville. Den är klar nu. Den är klar nu. Yes, ska vi göra det då? Ja. Då gör vi det. Ja. Nej, det är på mig. Du sa du var inte klar. Ett error. Jag var visst inte klar. Ja, men du frågade nu hur man löser en... Ja, och hur gör... Jättebra, George. Hur gör jag det? Jo, jag gör verkligen så här. Jag tar här. Okej, här har jag någonting. Jag dubbelklickar på den. Här har jag någonting som inte riktigt har funkat. Här. Så jag bara kopierar den raden. Klistrar in den här nere. Jag tror jag glömt också, men klistra ner in den här nere. Nu vet den vilket error är. Jag tar ett mellanslag där. Sen så bara högerklickar jag och kopierar denna. Och sen klistrar in det till vänster. Nu kommer den säga någonting till mig. Oj, ja, du har rätt. Där har jag visst glömt denna. Här är den nya koden. Ersätt detta med denna. Så detta här är en reparationsprocess. Där jag vet, detta är fel, lös det. Aha, klick, klick, klick. Detta är fel, lös det. Aha, klick, klick, klick. Så här reparerar jag på detta sättet. Här är en dans fram och tillbaks mellan AI-modellen. Men grunderna behöver vara bra för att då vet ni ungefär vad ni behöver lösa. Men när ni tittar på den här koden, ni trycker inte här, då kommer ni få en stil med att jag fattar inte ens vad det här betyder. Och där är det för att grunderna kanske är lite för dåliga och så. Men här ser den, förlåt förvirringen, det tidigare exemplet gav jag dig, bla bla bla, och det var så. Här har du en uppdaterad version av denna som heter så där. Och snart så kommer den generera lite kod. Och då så har den tittat på, detta var felet, detta var felmeddelandet. Ah, jag gjorde fel på det här sättet, här har du lösningen. Så nu tar den min API-nyckel. Yes. Så nu håller den på att... Nej, Omar. Det är inte så enkelt som att bara du vet, här, gör detta spelet till mig, enter. Om inte spelet är så... Om spelet är så, en sak, då är det verkligen så enkelt. Bygg detta spelet till mig. Annars sen måste man mata och dansa med den, så att säga. Jag ville visa er hur jag bygger ett projekt och hur jag jobbar och tänker runt omkring det. Skit i koden. Försök att se processen. Upplevde ni att ni förstod processen av ungefär hur jag jobbar och så vidare? Yeah. Sen måste jag säga att jag har en stor fördel som ni inte har. Och den fördelen är... Är det värt? Här. Är det värt? Ja, jag tycker det är 100% värt. Jag hade... Att hacka den... Men matar in någonting. Något med det, jag kommer inte ihåg. Sen man kan få fyra. Okej, okay, låter coolt. Nej. Försiktig med det. Grejen är den att
den kommer ge dig skenet av att du har fått fyran, men du har inte fått fyran. Fattar du vad jag menar? Vad är skillnaden? Nej, men skillnaden är... Ja, skillnaden ser du ju där. Du ser skillnaden här. Men skillnaden är... Kolla här. Om jag skriver någonting här, att du liksom låtsas att du är GPT-4 och kan göra allting som GPT-4 kan göra, generera den här texten, då kommer den låtsas att den är 4 och försöker generera vad den texten är, men den låtsas bara. Den gissar bara. Hela det här systemet är fantastiskt. Jag älskar detta systemet. Det är det coolaste som har hänt, men jag är också rädd för det. Jag är rädd för framtiden på det sättet. Men det som jag vill säga med det här systemet är att det är en stor gissningsmaskin. Lita inte på någonting som den ger er. Men så länge ni vet det, så länge ni vet att den bara gissar och att ni kan få hur mycket falsk data som... Den ger det rätt svar. Nej, den gissar. Nej. Jo, men det är inte exakt. Allt du frågar så kommer... Grejen är att den gissar. Just det. Jag kan visa gissning. Ni känner till filformat lite grann. Kom igen. Ja. JPEG vet ni vad det är för någonting. Ja. GIF vet ni vad det är för någonting. PNG vet ni vad det är för någonting. Om jag säger så här. Bygg ett spel till mig där vi har en liten bild på en gubbe som går framåt. Då kommer jag få perfekt kod för det här spelet och det kommer vara litengubbe.jpeg. Om jag sen har laddat hem en litengubbe.png så kommer min kod inte fungera. Fattar ni? Varför gissar den på JPEG då? Varför gissar den på JPEG? För den bara väljer någon. Nej. Vadå? Den väljer det sannolikaste resultatet alltid. Och varför är JPEG det mest sannolikaste resultatet? Det är den alla... Precis. Det är den mest vanliga. Så gissningen kommer till 90% vara rätt. Och så vidare. Tack så mycket för att ni lyssnade.